Och ja, jag tänker sluta där, men det är ju kanske någon fråga. Jag förekommer om broddarna. Vi delar ut i år också, och vi delar ut på 8 olika ställen i kommunen. Och skulle det vara några som är strandsatta långt upp på glesbygden, så försöker vi lösa det. Där slutar jag. Tack.